12.31. Vilket tal ska stå i den tomma rutan? Så vi ska ha A där. Har du negativ 7? Multiplicera med rutan. Det ska vara lika med 21. Positiv alltså. Så vi måste ha negativ här. Därför negativ och negativ. Multiplikation. Produkten blir positiv. Det blir negativ 3. B. Vi har rutan. Multiplicera med negativ 5. Så får vi negativ 40. Så det måste vara positiv här. Så skriver jag 8. Multiplicera med negativ 5 är negativ 40. Detta är C. Negativ 4. Multiplicera med en ruta där. Är lika med negativ 24. Så 4. Det måste vara 6. Och det ska vara en positiv 6, därför vi har negativ där. Och negativ och positiv blir negativ. Här D. 2 multiplicerar med negativ 2. Multiplicerar med en ruta. Så har vi 8. Så har vi positiv, negativ. Och vi har positiv där. Så jag måste ha en till negativ. Så det är negativ 2.